Copy that. Andreas heter jag. Jag driver Englafrakt sen 11 år tillbaka. Och vi har byggt upp en spannmålsbil som vi kör spannmål, potatis och andra jordbruksprodukter. Ja, vi håller oss Mälardalen och neråt. Hytten är ju klädd från FL-bur och all belysning kommer faktiskt från Strands också invändigt. Nej, den blir lyckat. Allting lackat samma färger som hytten är i. Så, ja, det blir bra. Tyckte de här mörka lamporna blev ett fint alternativ. Just att ni har kommit med alla, alltså både de små och stora sidomarkeringarna och bakljusena. Nej, men det är ju framförallt det att det blev en helhet. Att allting ska se likadant ut. Ja, men framförallt baklamporna är ju absolut med den här flytande blinkersen går. Absolut. Det är Sven-Erik Magnusson i Sven-Ingvars. Ja, dansbandsnord. Så ja. Och på andra sidan hytten har vi Christer Sjögren i Vikingarna. Och där har vi ju Christer Sjögren från Vikingarna också. Så ja. Är man dansbandsmål så är man. Kan man älska någon på avstånd? Tack för att ni tittade.